Jag går in på Hotel Parc Royal i Mariekvarteren i Paris. Det är 1977, och jag ska skaffa logi för några månader. Jag ska gå på en cirkusskola, och träna akrobatik och lära mig gå på lina. Hotellet ser ganska anspråkslöst ut, trots sitt namn. Jag kommer in där och möter en värdinna. En liten kvinna, ser ganska trevlig ut, lite vassnäst, prydlig. Men hon verkar inte särskilt intresserad av mig. Och Inte ens när jag börjar prata med henne, för min franska är helt hopplöst svag. Men så småningom, när hon förstår att det handlar om mer än några få nätter kanske veckor eller ännu mer, så skiner hon upp, hon ler, hon tar mig i handen och leder mig upp för trapporna, tre, fyra, fem våningar upp till ett litet in där uppe. Och så visar hon in mig där och så säger hon. Du kan få sova i samma säng som Birgit Bardot. <laughs> Filmstjärnan, den vackraste kvinnan. Och Jag blir alldeles yr i huvudet. Hon hade sovit där några nätter på 50-talet. Men jag blir uppmuntrad och stimulerad och glad. Och Jag tänker ja, det här är ett gott tecken. Så vi kommer överens. Och Jag stannar där i flera månader, på detta hotell. Och som sagt, Jag tränar akrobatik och jag ska lära mig gå på lina. Men jag har ju också tankar om Paris, vårens och kärlekens stad. Att Det kanske kommer att hända spännande saker. På andra plan också. <laughs> Romantik. Varför inte? Jag är ung, jag är 25 år, jag är obunden, fri. Och Jag åker iväg till skolan och jag tränar, och en eftermiddag... Det här var november 1977. Och jag sitter vid ett litet café. vid Boulevard Saint-Germain. Ni vet, ett litet runt kafébord nära trafiken. Jag sitter och skriver på en kärlekssonett på servetten till servitrisen. Hon är, hon är så fin, hon är så söt, hon är så vacker. Och Hon är glad och ljus, och hon, hon ler mot alla. Och mot mig, tycker jag. Och, så jag försöker på något sätt... Prata med henne. Men jag har redan berättat om min franska Den var erbarmlig. Jag hade ju några år som tredje eller fjärde språk. högstadiet och gymnasiet. Så där. Men jag kunde ju aldrig tro att jag skulle ha någon nytta av franskan så att jag satt till mest och sov. Så jävla dum man kan vara. Men hon förstår så småningom i alla fall vad det är frågan om. Och Hon slutar att le, och så tittar hon på mig och så säger hon. Oh la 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 la... jag har redan en liten c'est bien comme ça. Merci, quoi Och jag bara... Va? Quoi? Men eh, hon ler bara lite allvarligt denna gång och skakar på huvudet och så går hon sin väg. Och Jag stryker ett stort streck över den ganska misslyckade kärlekssonetten men jag, satt, jag sitter kvar en stund ändå och ser mig omkring. och Det här är på eftermiddagen, ganska sen eftermiddag och det är tätnande, rusningstrafik. Det är som sagt Chermin, den här boulevarden med tre enkelriktade filer och det är alldeles tjockt med bilar som står still. Avgaser, buller, ilskla signaler, gester, ni vet franskt temperament i trafiken. Men så ser jag plötsligt Framför mig... Den vackraste kvinna jag har sett. Och jag, kvinna, inte tjej eller flicka nu, utan en, en kvinna. En mogen kvinna. Otroligt vacker, mörk hästsvans under lila chalett, En väldigt elegant dräkt, skuren. Snäv kjol, jacka. En, Dyr handväska med guldspännen verkar hon ha där och så ett par pumpsskor med vassa, långa, långa långa, långa klackar med stålskodda längst ner. Så. Och jag tittar på henne. och Hon märker nog att jag tittar på henne, men hon, hon rör inte en min. Hon har liksom fastnat där i en lucka i mittfilen mellan alla bilarna. och som står, Det står allt still. Hon sitter uppflugen elegant på en mobilett Vet ni vad en mobilett är? för någonting? Jo, men det är som en moped, va? som en grov liten cykel med hjälpmotor på fram eller bakhjul, som var väldigt vanlig på kontinenten för några decennier sedan. Där satt hon instängd. Och bakom henne, i en stor, elegant bil så sitter en herre, medelålders, kritstrecksrandig kostym bakåt slickad, mörk frilla, så här slips, skjorta. Och han ser också den här kvinnan som vi båda nu är helt begeistrade över. Och så plötsligt tar hans bil som ett språng framåt och han kör på henne. Han körde på henne, det blev en rejäl smäll. Hon far i gatan och mobiletten välter och ner på alla fyra händer och knän och skrapar sig ordentligt. Men hon reser sig upp och hon reser upp mobiletten. Motorn är fortfarande igång, bakhjulet snurrar i tomma luften. Och folk har ju sett det här, de har ju sett den här händelsen och alla håller liksom andan och tänker vad, vad kommer att hända nu? Jo, hon vänder sig om, och hon går fram mot bilen. Hennes ögon gnistrar och mannen i bilen han... Han vevar ner rutan, och han försöker säga någonting, men han hinner inte för att hon vevar till med väskan. Hon slår en rejäl tjong i skallen på honom med väskan och toppen flyger av och hamnar i framsätet bredvid honom. och Han verkar helt plex, men hon bara vevar på. och Han vevar upp rutan och sitter där inne och gestikulerar och ber om ursäkt och allt möjligt men det hörs ingenting. Och så tar han fram sin stora plånbok och visar jag att kan, jag kan betala. Jag kan, jag kan gottgöra. Hon skakar bara på huvudet, tar ett steg tillbaka och så sparkar hon till backspegeln på bilen så att glassplitter far ner i gatan. Och sen, han, han tar sig för pannan och han vet inte vad han ska göra. Han, sitter ju, han låser alla dörrarna bara. så här. Han sitter där, han, ja, han är ju säker, men hjälplös. Och hon går fram och ställer sig framför bilen nu. Och man ser Nylonstrumpan är trasig och det rinner blod från knät ner mot foten. Och hon tar av sig en av de här skorna och sen håller hon upp den som en slags gest mot himlen som hon skulle åkalla någon högre makt. Och Sen drar hon med den här sylvassa klacken rätt ner i, i, i plåten på bilen, på, fram, på motorhuven. Och så ristar hon så att det skriker och skrapar och gnäller ett stort säta i motorhuven. så här. Och Folk blir ju helt galna. De jublar och visslar och hurrar och applåderar. Och jag, jag bara sitter där jag bara gapar. Jag, jag tycker Situationen är helt overklig. Eller i alla fall ganska osvensk. Och nu, nu kliver hon upp på motorhuven. Hon kryper upp på motorhuven så här och lyckas ta tag i ena vindrutetorkaren och börja bända och slita och dra. Och till slut så har hon liksom vridit till den i en fullständigt omöjlig vinkel och lyckas slita loss den. här vindrutetorkaren. och Sen står hon på huk, och liksom, som John Cleese i 40 Towers smiskar den dumma bilen med, med vindrutetorkaren. Så här. Och till slut så lästar hon och slänger den åt sidan. och Jag duckar, jag duckar men jag sitter kvar. Och jag iakttar hela den här situationen. Och hon, till slut så glider hon ner från motorhuven och ställer sig framför bilen. Och med en sista fraktfull Spark så här på, på kofångan. Så drar hon sig tillbaks upp på mobiletten, hon sätter sig där. Hon ser plötsligt väldigt glad ut. Så befriad, liksom. Och så rullar hon ner på hjulen igen och så hittar hon en glipa mellan bilarna. framför. Så vinkar hon vinkar lite grann och hinner snegla, tittar på mig, en liten blick. Ett litet leende, kanske. Ungefär som att... Ja, så där kan det gå, grabbar. <laughs> jag tittar på mannen i bilen igen. och Han, han, han har fått på sig topen igen. Liksom fått limat fast den så. Han är alldeles blek. Jag tycker nästan lite synd om honom. Nästan. <laughs> och Sen går jag min väg. Jag går iväg och jag tänker... För en liten stund sen hade jag så gärna velat ha den här kvinnan. Men nu så kände jag att jag skulle så gärna ha velat vara henne.